Nu på lördag den 26 augusti väntar ett kalas av en aktad och respektabel jubilar. Det är nämligen det kommunala bostadsbolaget KBAB som firar 100 år. Firar gör man bland annat genom att ha vernissage av en unik jubileumsutställning vid Nibbletorget. Ett tidsdokument som alltså spänner över ett helt sekel. Jag tycker vi ligger ganska bra till. Vi har en del jobb kvar att göra i utställningen, men i stort sett så är det mesta av materialet färdigt. Vi har skickat vår 100-årsskrift på tryck, så den kommer lagom till. Vi öppnar utställningen på lördag den 26 augusti klockan 12. Just nu pågår byggnationen av den andra etappen av kvarteret Hake i Köping, som är KBABs senaste tillskott i bostadsbeståndet. Idag ägs och förvaltas närmare 3000 lägenheter i Köping, Kolsva och Mungtorp samt en hel del andra verksamhetslokaler. Men det var alltså 1917 som verksamheten drogs igång under namnet Aktiebolaget Smålägenheter i Köping. Bolagets första vd och styrelseordförande var speditören Gustav Barkman. Och uppdraget var att bygga och förvalta bostäder för Köpings invånare i en tid av nöd. Bolaget kom sedermera att bli det allmännyttiga bostadsbolaget KBAB. Vi har ju gjort som en tidslinga så man kan gå runt här med information om olika saker och försökt ta med så mycket material som möjligt som man kanske kommer ihåg om man är lite till åren kommen. Och likaså tidtypiska detaljer som öronlappsfåtölj och utrustning i kök och lite sådana grejer. Så att, ja, det känns riktigt roligt det här. Och jubileumsutställningen erbjuder besökarna att ta del av en spännande och händelserik historia som bland annat omfattar två världskrig. Här kan du se KBABs allra första hyreshus. Se tidstypiska miljöer med inredning och trender från svunna tider. Och även få veta mer om änkehus, barnrikehus och frysfacksföreningar. Men den riktigt stora utmaningen inför 100-årsfirandet har varit att ta fram jubileumsskriften. Det har tagit jättemycket tid. Framförallt mina medarbetare Maria och Kristoffer har suttit mycket i arkiv, pratat mycket med Köpings museum, stadsarkitektkontoret, Köpings kommuns arkiv. Men vi har fått jättemycket hjälp, så att vi är väldigt, väldigt tacksamma för den hjälp vi har fått. Men det är klart att det tar lite tid att läsa i gamla protokoll. Och, ja, man vill ju källforska också så att det verkligen stämmer det vi skriver och det vi säger. Och läsa gärna det på flera olika ställen. Men, och det är klart att det är mycket material. 100 år är en lång tid. 100-årskalaset inleds klockan 12.00 då KBABs styrelseordförande Elisabeth Salomonsson inviger utställningen. Och sen så kör programpunkterna igång slag i slag. Rainer och Jocke kommer att spela, Gycklaren Sack kommer att uppträda, musikskolans, eller Kallebergsskolans musikprofil heter de, kommer att köra sitt sommarprogram och det ska vara någonting alldeles fantastiskt har jag hört. Och sen så kommer det ju vara en marknad här ute på torget. Vi är ju nere vid Nibbletorget. Under lördagen ges även möjlighet att följa med på en guidad bussresa längs Köpings gator och KBABs olika bostadsområden. Det är Köpings turistchef Anneli Hedvall som är värd ombord och som tar passagerarna med på en historisk resa. Tre resor körs under eftermiddagen och utgår från Nibbletorget. Resan är kostnadsfri och det är först till kvarn som gäller. Och de här bussarna kommer vi också att kommer man också kunna åka med fram och tillbaka till Hökatorget. Där är det ju barnens lördag och vi ser ju gärna att man är på bägge ställena så att bussen åker och hämtar på Hökatorget och lämnar av folk och det kostar ingenting. Och marknadschef Lena Ekman ser förstås fram emot ett riktigt trevligt kalas på lördag. Hoppas på solsken, lagom varmt och ja, att alla som kommer är på gott humör och alla är välkomna ner.